Vi fortsätter. Vi skulle löst ekorrhjulet där, säger han. Jag skriver där. 3x subtraherar med 4, parentes i kvadrat, är lika med 8x. X subtraherar med 3, är där med 5 upphöjt till 2. Okej. Den här kan jag inte ta roten ur direkt. Den som jag måste göra här är att jag måste expandera. Så har vi kvadreringsregel 3x upphöjt till 2. Subtraherar med 2, multiplicerar med 3x, multiplicerar med 4, addera med 4 upphöjt till 2. Är lika med, om jag multiplicerar in den, så får jag 8x upphöjt till 2. Subtraherar med 24x, addera med 5 upphöjt till 2. Okej, så har vi, om vi förenklar eller om vi räknar ut allting nu då, 3 upphöjt till 2 är 9, så vi har 9x upphöjt till 2. Så det är med 24x, addera med 16, är lika med 8x upphöjt till 2. Så det är med 24x, addera med 25. Okej? Den som vi flyttar eller gör till 0 är den som är minsta. Så har vi minus 8x upphöjt till 2, addera med 24x. Så minus 8x upphöjt till 2. Är därmed 24x. Och sen vi subtraherar 16 där också. Subtraherar 16 där. Så den här är 0, den där är 0, den där är 0, den där är 0. Så den som är kvar, 9 minus 8, är det bara 1 kvar. X upphöjt till 2 är lika med. Då är det 9 kvar. Då tar vi roten ur av båda. Roten ur av båda, så har vi x är lika med positiv negativ 3. Så x sub 1 är lika med 3, x sub 2 är lika med negativ 3. Och ni kan testa om det går med båda. Ska vi testa? Så 3 multiplicerar med 3, så tar jag med 4 i kvadrat, är det lika med? Jag brukar ha frågetecken där. Är det lika med 8 multiplicerat med 3? Och sen vi har parentes 3 minus 3. Är det med 25? Är de lika då? Så den här 9. Så har vi 9 minus 4 är 5. Upphöjt till 2, det är 25. Och det här är 0. Allihopa den där är 0. Är lika med 25. Då är det bra. Ska vi titta med negativ 3. Så har vi 3 multiplicerat med negativ 3. Så tar vi 4 upphöjt till 2 är lika med 8 multiplicerat med negativ 3. Multiplicerat med negativ 3. Så tar vi 3 är där med 25. Så den här gör 9. Så tar vi 4, då är det 13, 169. Och sen här är det negativ 24 multiplicerar med negativ 6 adderar med 25. Så har vi 444 plus 25. Och det är ju 169. De är lika, så det går med båda den här. Det är bra att titta. Varför? Gör jag det därför att jag är inte säker om båda är den rätta roten. Det finns som heter ju falsk rot som jag har nämnt i en av mina videor här.